årets prestation inom Special Olympics. Jonathan Öjerteg, slalom. Jonathan Öjerteg överträffade tidigare prestationer och tog sig till toppen av pallen i slalomtävlingarna under World Winter Games i Österrike. Att med en bra inställning efter en genuin satsning fixa guld i tuff internationell konkurrens stort. Lovisa Danielsson, längdskidor. Lovisa har med hjälp av Special Olympics gått från utbrott och mediciner till ett aktivt liv i harmoni. Under World Winter Games 2017 tog hon guld, var positiv lagspelare och lyfte Sverigelaget. Lovisa är ett perfekt exempel på vad Special Olympics handlar om. Oscar Gyllenbåga, längdskidor. Oscar Gyllenbågas positiva attityd i kombination med hans prestation under världskupptävlingarna i Österrike är något utöver det vanliga. Alla åkare gjorde det bra, men Oscar var danskungen som kämpade, gjorde sitt bästa och fick en bronsmedalj mot tuffast möjliga motstånd.